flera häng inomhus. De kan alltid välja om de vill gå ut. Och vi har den största drillanläggningen i Europa här. Så då hoppades man att det plus nytt sällskap då skulle kunna få henne lite på rätt köl. Och peppar, vi bedriver studier på henne för att kolla ifall hon blir bättre och bättre. Och hela tiden ser vi förbättringar. Så att vi hoppas verkligen. Hon har varit hos oss ett år nu. Att det ska släppa för henne, att hon ska börja må bättre. Och hela tiden så gör hon det då. Men hon har en... Det här är ju djur som är smarta, som man ska väl alltid akta sig för att jämföra. Så. Men det är lätt som 5-6-åringar i intellektet. Om man tänker på hur pass illa man kan göra en 5-6-åring genom att misshandla den och utsätta den för olika saker, så är det inte lustigt att hon är som hon är. Hur mäter vi de här förbättringarna, eller vad är det vi tittar på? Ja, vi gör ju etogram. Kollar hur ofta hon har gjort de här beteendena och så har vi gjort en, och även kollat att något speciellt som utlöser det. Är det när det kommer folk, är det när det inte är folk, är det när det är mat, är det när det inte är mat, är det när handen kommer, är det inte när handen, ja, sådana saker. Och sen